Idag ska vi prata om när vuxna går över gränsen. Och viktigt att komma ihåg, man ska få hjälp och stöd om man är med om något liknande som Lea. Hej, hur gjorde du det där? Lea träffar rastvakten Anton. Han finns där för henne när hon behöver det som mest. Men du, vad heter du på Snap? De börjar skriva och träffas utanför skolan. Alltså, så knäppt att du skrev så precis och tänkte på det. Det är väldigt viktigt att du berättar för honom. Efter ett tag så börjar Lea känna sig obekväm. Och till slut inser hon att han har gått över gränsen många gånger. Som tur är så får Lea hjälp av Selma och Hamid. Nej, vad gör du? Anton, vad fan gör du? Eftersom att det är ett svårt och känsligt ämne så har vi fått hjälp av en expert. Ja, men det finns ett begrepp som kallas för grooming eller groomning som handlar faktiskt om just det här att det är någon som faktiskt att man försöker få till relationer med barn och unga eller få tag i barn och unga som man på olika sätt vill utnyttja i sexuellt syfte genom att först faktiskt vara väldigt, väldigt trevlig och fin och bygga upp en relation. Att man liksom trasslar in någon i sitt nät. Hej, hur gjorde du det där? Vad fucking brottare. Och om du känner att du behöver prata om det här eller om vad som helst så är det bara komma till mig när som helst. Tack. Och det här tänker jag att många barn och unga blir utsatta för. Och det är inte alla som blir utsatta för att de faktiskt utsätts för övergrepp. Men man blir utsatt för det här i början, att någon försöker grooma. För att de här personerna är bra på att luras. De kanske säger att de är någon yngre. De intresserar sig väldigt mycket. De liksom fiskar åt många håll för att få tag på barn och unga utsatta. De varningsflaggorna jag såg var att han ville först ha min Snapchat. Vilket kan vara väldigt konstigt att en vuxen lärare ska ha en elevs nummer typ. Men du, vad heter du på Snap? Alltså om du snackar alltså. Okej. Okay. Det var väldigt mycket att han skulle röra mig. Bra spelat. Och de sista varningsflaggorna är att han försökte tafsa på Lea och försökte kyssa henne, vilket är sexuella trakasserier. När det känns lite obehagligt, när det känns för dig som barn eller för dig som ungdom att det här känns inte okej, det här känns lite slajmigt eller lite intimt eller det här känns obehagligt, då har den vuxna gått över gränsen. Ja, vi finns. Så det här med att ta på privata områden, lägga handen på rumpan eller lägga handen på brösten eller så, det är aldrig okej att någon som är äldre gör på någon som är yngre. Enligt mig, hur man vågar berätta till någon annan, då tycker jag att man ska då gå till en kompis, lärare, en förälder, syskon. Bara prata ut sig själv. För att det kan då kännas mycket bättre och då kan man få tips. Man kan känna sig mer modig. Man kanske hittar en lösning efter en diskussion. Men såklart så kan det vara jättesvårt att dra sig ur någonting som redan har börjat. Men när man blir groomad, när någon har utsatt en för det här, då är det ofta så att man skäms. Man känner skam, man vill inte gå till någon vuxen för man tänker, jag har ju haft kontakt med den här personen jättelänge. Jag har berättat mina allra viktigaste hemligheter och jag har också gjort saker. Jag har ju skickat den här nakenbilden, eller jag kände att det var pirrigt och kul först. Jag trodde att jag kunde lita på honom. Det här är inte ditt fel. Ingen tycker det. Det är Anton som har gjort fel. Han är vuxen och han har allt ansvar i det här. Men då är det så himla viktigt att komma ihåg att det är precis det här groomarna vill. Och det är precis därför man måste våga säga till någon annan vuxen eller försöka gå till någon, till skolsköterskan eller att kontakta någon på BRIS eller försöka prata med någon släkting eller någon äldre syskon. För det är just det här de vill att man ska vara tyst om det för att man skäms eller för att man är rädd.
Så var fjärde ungdom eller var fjärde barn har varit med om det här. Så du är verkligen inte ensam om det händer. Det är aldrig barn och ungas fel om någon vuxen eller någon som är äldre utsätter dem för den här typen av övergrepp. Våga berätta. Kom ihåg, det är aldrig ditt fel. Våga berätta. Du är inte ensam.